being this stack, root will be the one Z, while after split the asparagus, the two plus mark in beta, two plus in half by the Bare i dag foreløpig her. Så er det ro. Så er det vann. Så er det bare i dag foreløpig. Fugløya. Det er mye her en plass. Just
Jag önskar att du så länge sedan jag bytte på den här. Nej. Bytte på min mål. Här står bak bussen där. Ja. Jag går runt här, jag går här i lomma här så går det fint. Ja. Tack ska du ha.